Hej och varmt välkommen till den här 3-dagars utmaningen i funktionell andning. Jag heter Filippa Odevall och är grundare av Svenska Hypopressiva Institutet och även en del av International Hypopressives Council. Så vi ska starta på en gång här med en av mina favorittest för att se hur din andning är just nu utan att förändra någonting. För att bli medveten om hur vi kan jobba för att förbättra andningsmönster och även hållningsmönster. Så det du behöver är en yogamatta eller något annat att ligga på. Gärna inte en säng eller en soffa, det blir lite för mjukt. Så en matta på golvet går bra, någon form av träningsmatta också såklart. Så kommer vi till liggandes på rygg. Här behöver du inte egentligen tänka på någonting annat än att du ligger på ett bekvämt sätt. Behöver du ha en kudde under huvudet eller göra någonting annat för att du ska känna dig bekväm så är du välkommen att göra det såklart. Så härifrån ska vi börja med att bara notera hur många andetag vi tar på 1 minut. Superenkelt. Vi kommer inte förändra någonting i andetaget utan bara räkna hur många in- och utandetag tar vi på 1 minut. Ett inandetag, ett utandetag är ett totalt andetag. Så hur många sådana tar vi på 1 minut? Så placera händerna någonstans där det känns bra. Du får gärna blunda. Bara låta kanske ryggen sträckas ut lite grann här om det känns skönt innan du börjar. Och jag kommer ta tiden nu så du kan bara börja med att andas ut. Och så börjar vi tidräkningen nu. Så det enda du behöver tänka på är att räkna in- och utandetagen i din kropp. Och där har det gått 1 minut. Så nu vill jag att du antingen skriver ner hur många andetag du tog eller om du har ett bra minne så kan du bara komma ihåg dem också. Det går jättebra. Så en stor del av den funktionella andningen handlar om att börja aktivera och andas i revbenen. Så kallad revbensandning eller laterala andetag, 360 graders andning. Kärt barn har många namn. Bröstkorgen är gjord för att andas i. Den vill användas. Den vill expandera på inandning och komma nära center på utandning och röra sig ordentligt här. För inte bara kommer det att påverka interkostalmusklerna som sitter mellan varje revben utan även den stora andningsmuskeln som sitter här inne som heter diafragmamuskeln. Som i sig har en koppling till så många andra funktioner i kroppen. Hur den rör sig, om den kan röra sig fritt och mobilt, då kommer det ha en otroligt stor positiv påverkan på många andra funktioner i kroppen. Så det är det vi ska jobba in i nu. Så du kan börja med att bara sätta händerna på de nedre revbenen här. Inte för högt upp, inte liksom för långt ner på magen. Magen vill vi ha ganska så stilla när vi jobbar här. Så du sätter bara händerna på revbenen. Och så tar du en djup inandning genom näsan. Känner hur revbenen börjar röra lite på sig under dina händer. Och andas ut genom näsan. Jättebra. Så fortsätt så. Slut gärna ögonen om det känns behagligt. Och så
riktar du andetaget in till dina händer. Så långt ner som möjligt till botten av lungorna på framsidan av kroppen. Så du vill känna hur revbenen rör sig. Och det behöver inte vara mycket, men i alla fall någonting. Många av oss är stela här efter år av att ha andats inte så optimalt. Många antingen magandas eller andas högt uppe i bröstkorgen. Så just det här partiet för många kan kännas lite stelt i början, vilket är helt okej. Det viktiga här är att vi börjar jobba in i rörelsen. Bra, så ta 3 stycken till. In och ut genom näsan. Och för varje inandning, se om du kan expandera lite till. Om revbenen kan dras ut mot händerna, pressa in i händerna lite till. Underbart. Så när du har tagit 3 andetag här. Så ska vi gå vidare och fokusera på exakt samma typ av rörelse på baksidan av revbenen. Och det här kan vara lite klurigt ibland att nå, så du får göra så gott du kan. Det första jag vill att du gör här, det är att du hittar de nedersta revbenen på ryggen. Ofta går, så om du ser mina händer här, så de främre revbenen de slutar högre upp och de nedre revbenen går längre ner bak på ryggen. Och vi vill hitta de där nedersta, och det kan vara så att man får ta sina fingrar och gräva runt lite för att känna där. Var är mina nedersta revben? När du har hittat dem så gott du kan just nu, inget behöver vara perfekt, så försöker du att lägga ner de revbenen mot golvet och att du har händerna däremellan. Antingen med handflatan riktad uppåt eller neråt. Vilket som. Sluta dina ögon om det känns okej igen här. Och nu riktar du andetaget till baksidan av kroppen. Så du andas in, fyller upp. Försöker känna den där känslan av att revbenen pressar mjukt mot händerna innan du totalt andas ut och tömmer lungorna på luft. Jättefint, så du fortsätter lugna, fina, mjuka andetag där du riktar inte bara nu till framsidan utan även baksidan av revbenen. Och det här är ännu mer mot botten av lungorna. Så vi vill verkligen jobba in någon liten form av rörelse här. Och jag vet att det kan vara svårt och det kan kännas som att det händer absolut ingenting. Det är helt okej. Det viktiga är att vi påbörjar träningen för att börja aktivera de här revbenen. Väcka dem till liv. Och rörelsen i musklerna. Stelnader i fascian som kan börja lösas upp. Bra, se till att du också håller en avslappnad käke och avslappnad känsla i ansiktet. Ta 3 andetag till här där du riktar andetaget till botten av lungorna. Försöker att slappna av i magen, bäckenbotten och axlar så gott det går. Så jättefint. Avslutar efter den sista utandningen. Efter det 3:e andetaget så tar vi bort händerna här. Och det här är egentligen fundamentet. Att andas in 360 grader just på de platserna vi har hållit händerna. Men det finns en liten top-up man kan göra. Så nu vill jag att du håller en eller båda händerna precis under nyckelbenen här. Så på bröstbenet någonstans så ska vi andas in här. Men jag vill att du börjar med att rikta andetaget framsida, baksida. Och när du känner att det är fullt så bara riktar du
ett andetag in i den översta handen här och sen andas ut. Försöker återigen att ha magen stilla. Magen ska inte vara involverad i funktionell andning. Så ta din tid och hitta in i din egen rörelse. Så när du är redo, andas in, fyller på botten av lungorna på framsidan, botten av lungorna på baksidan. Toppar upp sista lilla in i handen som du håller här uppe på bröstet. Och sen mjuk utandning. Och vi vill inte ha några särskilda ljud i andetaget. Det ska inte vara ansträngande. Vi vill inte hålla andetaget någonstans. Utan ett flödande, mjukt, skönt andetag som en mjuk våg som slår upp på stranden och sen drar sig tillbaka. Så ta några andetag till här. Botten av lungorna först. När du känner att det är maxat. Utan att forcera så toppar du upp lite till innan utandetaget vänder rörelsen i bröstkorgen och allting kommer in mot center. Bröstkorgen blir liten. Jättefint. Så ta 3 sådana andetag till. Jättebra. Ta din tid. Och hitta in här i sista utandningen för att tömma ut helt. Och nu ska vi göra testet en gång till. Och det här tycker jag är så himla spännande. Därför att det brukar ge ganska tydliga resultat på en gång. Så vi ska helt enkelt räkna andetagen igen. Men du tänker laterala andetag. Revbensandetag. Så andas in i botten, hela vägen upp till toppen och sen andas ut. Det är de andetagen du kommer ta nu i 1 minut och så får vi se hur många andetag du tar. Du är välkommen att ha händerna på revbenen, var du vill, på kroppen, bredvid kroppen, på något ställe som känns skönt. Och som sagt, vill du blunda är du välkommen att göra det. Känns det lättare att ha ögonen öppna är det också välkommet. Så bara tömmer ut lungorna på luft och nu sätter timern igång. Så du andas in genom näsan och ut genom näsan om det känns okej. Räkna dina andetag. Och där var 60 sekunder slagna. Så nu vill jag att du noterar hur många andetag tog du den här gången och jämför de här siffrorna. Så för att kroppen ska kunna fungera optimalt utan ökad stress på systemet från andningen och även såklart från vad som händer runt om oss, för att vilken situation vi är i kommer även att påverka vårt andetag och rörelsen i andetaget. Så för att vi ska kunna ha en funktionell andning som stöttar kroppens alla olika andra funktioner, och det här är allt ifrån nervsystemets funktion till skelettet, musklerna, olika typer av andra system i kroppen, blodsystemet, immunsystemet, hormonsystem. Vi har så mycket som är avhängigt hur vi andas. Och optimalt för kroppen är att ta färre andetag med en
ökad optimal rörelse i revbenen. Så gör den här övningen varje morgon och känn hur det förändrar. Bara den här övningen kan förändra ditt andetag över tid. Så att du egentligen inte behöver göra mer än bara den här övningen. Alltså att jobba in i revbenen. Och då skapar du ett nytt andningsmönster som du har med dig resten av dagen. Och det här är någonting som man får ge självklart tid till. Så att det kommer inte förändras över en natt. Utan du behöver jobba kontinuerligt med den här typen av andning. Så innan du går upp ur sängen, gärna på morgonen, för att sätta dagens andningsmönster på plats i en högre utsträckning kommer att ge dig mer energi och ökad funktion i kroppen.